det är kul att vara med så här, och umgås med andra juniorer. Och så. Mm. Vad ser du mest fram emot då? Men det är lite tävlingar och så också. Ja, men lite få att träna på sin teknik och utveckla den. Men det är inte många ungdomar som är med i Svenska Bollförbundet. Bara runt 70 juniorer av de cirka 6000 licenserade spelarna. Populariteten har sjunkit ett tag nu, men barn och ungdomar börjar hitta tillbaka till sporten igen. Det är framförallt ett par föreningar som har gjort ett bra jobb och dragit igång lite så här spel för ungdomar och lockat. Det är bland annat de här som jag har här och de är rätt stor del av kullen. Och sen har vi haft lite sådana här läger nu och de har tyckt det var kul och så har de tagit med sig kompisar. Så man liksom har lyckats hålla dem kvar. Vad kommer hända här under de här 4 dagarna? Det är ett läger som sagt. Det är dels för att de ska träffas och umgås och kul och sen är det fokus på bollen. Och vi kommer både spela matcher, ha träning i teknik och gå igenom taktik och sånt. Men den röda tråden är att det ska vara roligt för att de ska vilja komma igen. Deltagarna är från 6 år och upp till och med 17 år. De är olika rutinerade spelare. På plats kommer även förbundskaptenen titta på de äldre ungdomarna som kan knipa en plats till landslaget till årets junior-EM. Man tittar ju efter att hur de uppför sig på banan, spelet såklart. Man räknar bollen rätt lätt, du gör ju en bra kula eller en dålig kula. Så jag går ju och räknar hur många procent rätt gör den spelaren och den spelaren. Och, taktiskt, alltså, det är mycket taktik i den här sporten. Så lite hur man klarar pressade lägen, för det är det som är viktigt i mästerskap. För man har inte så många chanser. Jag tycker det är jättekul att man får chansen till det. Det är inte så många som får det. Det känns bra faktiskt att man får ju sån här chansen när förbundskaptenen är och kan titta på den. Hur nervöst är det då? Inte så mycket, men lite. Hur stort skulle det vara för dig om du skulle få en plats där? Det skulle vara väldigt stort faktiskt. Mm. Vad är det du tycker är roligt med boll då? Ja, det är socialt. Det är många unga som spelar fast man inte kan tro det. Hur kommer det sig tror du? Jag tror att man ser oftast pensionärer som står ut och kastar. Men eliten är faktiskt betydligt mycket yngre spelare.